Jag ska se om jag hittar några bastardsvärmare i backen innan vi ska börja slå. Det vore jätteroligt att hitta några fler. Här har vi en på Röklint. Ja, de här måste man ju bara älska. Otroligt läckra saker. Tjum! Här har vi två arter av bastardsvärmare. Mindre bastardsvärmare och sexfläckig. Den mindre bastardsvärmaren har 5 fläckar på vingarna och ganska rundade bakdelar på vingarna som är ganska genomskinliga. Just den här är ganska sliten, så röda fläckarna ser nästan gula ut. Den har 5 fläckar på vingarna till skillnad från 6 fläckor som har. Där flög den mindre, bytte blomma, som har 6. Och tänk vad viktigt det är med rödklint. Så här års, när det inte är så mycket annat som blommar. Och då är ändå rödklint inte värdväxt för de här arterna. Det är inte på rödklint som larverna lever, utan på ärtväxter.